Larsson recenserar. Inuti Fantomen nummer 1 2016 finns det en trevlig bilaga med del 5 av serien King's Watch. De tidigare delarna har medföljt i diverse nummer av Fantomen under sena 2015. Tidningens framsida föreställer en man springandes ur en djungelby. Han ser orolig ut. Han har bråttom och han har ett okänt föremål i handen. Detta i samband med titeltexten Tjuven gör det lätt att gissa vad han är för en typ. Över honom vakar guren och fantomen. Detta omslag är tydligare än vackert. Det fyller helt enkelt sin funktion att informera om numrets innehåll, men gör inte heller mer än så. Tjuven. Det är namnet på fantomenäventyret i tidningen. Skrivet av Claes Reimertti och tecknat av Alex Saviak. Centralfigur i den här historien är Mr. Free. Han är en förmögen börshaj som lever livets glada dagar tills han en dag får ett dystert besked. Han har fått obotliga tumörer i kroppen och är döende. Detta gör honom vemodig och han tänker tillbaka på sitt liv. Frees verkliga namn är Oyo och han kommer från Ibobo-stammen i Bengalis djungler. Under sin uppväxt kände han sig utanför och inte riktigt sedd. En dag träffade han på några otäcka tjuvjägare. Dessa ville stjäla Ibobo-stammens skatter och de uppmuntrade Oyo att hjälpa dem. Räden gick bra, men när den skulle delas ville tjuvarna inte dela med Oyo, som jagades bort. På natten hämnades Oyo. Han smög sig in i tjuvjägarnas läger och tog guldet från dem. Detta blev grunden till Oyos växande förmögenhet. Oyo bestämmer sig för att återvända till sin hemby. Där är han dock hatad för det brott han gjorde för många år sedan. Ibobo-byn är i misär och har varit otursförföljd sedan Oyos dagar. Ibobo är övertygade om att detta beror på att Oyo och tjuvjägarna förutom guldet i slal även stal stammens relik, en helig pil som sägs bringa dem lycka. Oyo inser att någon av tjuvarna kanske fortfarande har pilen. Han bestämmer sig för att leta upp dem och ställa allt till rätta igen innan han själv ska gå bort. Men det är lättare sagt än gjort. Tjuven är ett trevligt äventyr som har en intressant intrig. Oyo är en person som det går lätt att sympatisera med. Det är hela tiden intressant att vända blad och se hur det ska gå för honom på nästa sida. Det är också skönt när fantomen får stå tillbaka lite och inte dominera på alla sidor. Teckningarna fungerar också. Det håller genomsnittlig standard. Tjuven är ingen fantastisk historia, men ändå en bra start på det här året. I det här numret gör en ny västernserie premiär i Fantomen-tidningen. Serien heter Undertaker och äventyret heter Guldätaren. Det är uppdelat i två delar och andra delen kommer i nästa nummer. Handlingen kretsar kring en man vid namn Jonas Crow som försörjer sig som en något oortodox begravningsentreprenör. Han reser från stad till stad med sin svarta likvagn för att hyra ut sina tjänster om någon har dött och om någon närstående är villig att betala. Via ett telegram får Jonas reda på att en viss Joe Casco i Anoki City efterfrågar hans tjänster. Jonas åker dit med sin vagn, men väl där upptäcker han att Anoki City är långt ifrån en gemytlig småstad. Samhället lever på gruvnäring. En gruvnäring som kontrolleras av just Mr. Casco med hjälp av sheriffen Bigby, som tuktar upp stadsinvånarna så de inte vågar protestera mot usla löner och dåliga arbetsförhållanden. När Jonas Crow träffar Joe Casco över en middag för att få reda på vem den avlidne som han ska ta hand om är, får han en mindre chock. Det är nämligen Casco själv som ska begravas, vilket han själv berättar för Jonas. Undertaker börjar lovande. Jag tycker att det känns som att den har något intressant att berätta och redan i denna första del blir persongalleriet hyfsat brett. Den är även bra tecknad. Den andra och avslutande delen av Guldätaren kommer som sagt i nästa Fantomen och jag tycker att det ska bli ett nöje att läsa den. I mitten av tidningen sitter traditionsenligt ett utgivningsprogram för 2016 års Fantomen-nummer. Det är en poster som är målad av Cy Berry, den gamle tecknaren som tecknade Fantomens dagsserier och söndagsserier mellan 1962 och 1994.
Bilden ser okej ut, om än inte särskilt spännande. Den här posten sitter i prenumerationsupplagan. Den som köper det här numret som lösnummer i butik istället får istället en annan poster i tidningen. Den är gjord av Henrik Jonsson och Brittany Petzillo. Detta är lite mer action i den bilden, men inte heller den tycker jag är mer än medelmåttig. Överste William Weeks är en riktigt klassisk figur i Fantomen-serien och den här gången är det hans tur att presenteras på en sida i en Fantomen-universum-artikel. Han var överste för Djungelpatrullen under mitten av 1900-talet innan han pensionerade sig. Sedan dess fortsätter han att dyka upp i serien då och då. För egen del tycker jag att han är ganska så tråkig. Det senaste julalbumet handlade om Överste Weeks och hur det kom sig att han började i Djungelpatrullen. Den är värd att kika på för alla Weeks-fans. Fantomen nummer 1 2016 är ett fint nummer med ett bra Fantomen-äventyr och ett intressant startskott för den nya bilserien Undertaker. Som det ska bli kul att följa vad som händer med den. Det här är helt enkelt ett bra nummer och en bra start på året. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.